Välkommen tillbaka till nästa sändning från tra.se. Ser lite rumphugget ut här med bara jag och Manfred i bild. Men vi satt här och spelade in hela sekvensen i onsdagskväll. Och tyvärr så blev det något tjall så att ljudet försvann efter ungefär 45 sekunder och kom inte tillbaka förrän i mitten på avdelning 5. Så vi var faktiskt hela gänget igår här, men så genomgången blir precis som vanligt. Ni får tankar ifrån oss alla fyra, men vi ska försöka att recappa lite, jag och Manfred, vad vi pratade om igår mellan avdelningarna 1-5. Och sen så får ni avdelning 6 och 7 precis som vanligt då, men... Ja, det var ju lite olyckligt att det blev så. Vet inte alls, allas ljud försvann, så att det var inte bara någonting som var enskilt, utan det var nog programmet som helt enkelt inte ville vara med. Så blir det ibland. Tekniskt strul händer ju ibland. Men vi ska försöka lösa det så att de får den informationen som vi hade på bästa sätt. Ja, precis. Vi kommer väl att återberätta lite vad Danne och Belmin sa. Sen kommer de ju in till sista avdelningarna och även när vi går igenom deras bästa drag på ja. Slutet där när vi rundar av. Så vi klipper ihop det där, va? Så vi gör väl så att vi hoppar in här i första avdelningen då. Det var ju ett klass 1-försök. Voltstart 2640 meter. Favoriten hittar vi från innerspår. Det har jämnat till sig lite sen vi spelade in igår, men det är fortfarande den hästen som vi hade som tänkbart spikförslag. Ifrån din sida då, vi kan ju nämna det kort där, att det är Manfreds system som vi bygger. Och alla var väl inte överens, men det blev ett tänkbart spikförslag från din sida i alla fall. Ja, precis. Och det med att Robert Berg här har börjat få bra snurr på stallet sen han fick tillbaka sin licens för några veckor sedan här, så har vi sett att det har levererat bra. Och den här hästen är ju inget undantag. Den har ju absolut toppform och nu är det ju bästa spåret. Och vi vet ju att Berg är duktig här och vända bort dem lite i volten. Det är det att man är inne också på att inte bara det att den här hästen är bra för klassen och att det är troligt att den kan sitta i spets och då därmed rinna undan, va? Lång distans, då brukar det bli lite mindre tryck på loppet. Man är generellt sett lite mer rädd för att trycka upp tempot i dödens och så vidare och sänka sin egen häst. Så att det brukar bli lite lugnare och ja, med det sagt så är ju värsta motbudet 5 from the hip. Och den har vi ju varit inne på i lite enklare lopp och sådär en hel del. Så, sist gick vi emot den ordentligt då, varför då tyckte vi att den blev översträckad på tidiga kupongerna och den sjönk tillbaks lite då. Nu är den hårt sträckad igen för att det är något lättare mot egentligen, men spå 5 är nog inte optimalt för den. Nej, det var ju någonting som Danne pratade om bland annat då, att inför den starten som var, nu ska vi se, inte senast utan det var väl starten innan den, när han hade springspår där, då var ju Thomas Pettersson inne lite på att det var en sån stor häst och att det var lite svårt att vända runt med honom i volten, och det såg vi också, han blev ju hängande, så gjorde han ju ett topplopp, men fick ingen sån snabbstart som vi hade trott då. Så att femte spåret är ju ett stort frågetecken såklart, vart man hamnar och hur lång tid det tar och så vidare innan man kommer fram. Ja, det är ett av de sämsta framspåren helt enkelt, för även om du inte får galopp eller så blir du ändå en bra bit ut i banan, och så kommer springspårshästarna utanför och stressa lite och de springer ofta förbi de här 4 och 5, så att det är ju ett av de absolut sämsta framspåren man kan ha, får vi väl säga. Om vi går vidare till Belmin då, så var väl han lite inne på att han tyckte att From the Hip var en bättre häst än De Facto, men att det var ju läget då som talade för De Facto. Men han var ju lite inne på 2 Quintus Toma här.
som han trodde skulle kunna... Den var inte så startsnabb, va? Men, Nej, men det är väl också lite risk där i volten. Men vad man fick där var väl lite norskt huvudlag och sådana där grejer. Så att det kan bli... Det var en del ändringar han skulle göra på den här, så att med huvudlagen och det. Så det är väl lite intressant så att han... och så var han ju inne på visad form sist. Mm. Så att han var väl lite mer, han gillade väl både 1, 2, 5 här. Och sen pratade vi även om 8 Emir, som jag bland annat vurmade lite för. Tycker väl att 1% som den fortfarande har sjunkit nu till och med sen igår. Ja. 1,12 och ja, man vet väl inte riktigt vad man får här. Jag har ju varit borta ett tag och sådär, men... Alltså, har ju varit spelad på V75 tidigare och kan ju få det där perfekta loppet i rygg på de facto här hela vägen. Så att 1% är ju på tok för lågt i alla fall. Ja, speciellt om man jämför med att den liksom, eller vad man ska säga, jämför. Den var liksom, vad stod den i? 4 gånger däremot Macau Keeper till exempel, Heineken Bishop då, va, som i en klass 2-final, och båda de två har hävdat sig bra i klass 1 sen, va. Vad som hände då var ju att man körde barfota runt om första gången på länge och fick galopp. Nu kör man lite säkerhetsbalanser med lite lätta skor, va. Och så även här får vi en hel del ändringar i huvudlaget, så att lite plusgrejer. Så att håller de facto spets så kan man få det där den där riktiga skrällelöpningen där på innerspår. Ja, annars får vi väl inne på att 7 Neon Bank var lite översträckad. 6 Peach eventuellt skulle kunna öppna och störa de facto i spetsstriden, men det finns ju ändå god chans att han kommer ut och kan ta över berg där, så att vi var lite så inne på att springspåren ska... Annars kan det ju vara så att Peach spetsar och Neon Bank tar över, men det var vi inte så inne på. Nej, det är väl snarare så att man är inne på att Peach då kanske vill försöka krypa ner i rygg på de facto eller så. Ja. Det är klart, skulle Mad pricka perfekt med Neon Bank så är det ju ett stort kuskplus där. Men här ser det ut att bli lite så Magnus A-effekten här, att han har gått så bra på slutet. Det blir lite extra sträck. Visst, den fick massor, mycket sparat sist i ett tufft lopp där på Solvalla över lång distans och så. Så att den passar väl på de här distanserna, men samtidigt ska vi säga det att längst ner i raden var det breddlopp den vann, och segern efter två starter efter det så var det 30 000 kronors lopp. Det är nolla och så fort den är lite tuffare lopp, va? Den har även svikit en del i både breddlopp och jätteenkla lopp också, så att det här är väl kanske ingen stjärna för V75 just nu skulle jag vilja säga. Vi vill nog se lite mer utveckling i den i så fall, va? Mm. Sen till slut då, så pratade vi faktiskt lite om 11 Let Me In också, som vann Mörjan senast och för Örjan upp igen, och det är ju ett stall i form där från David Persson. Det är väl den passar ju på distansen och har ju styrkan och så, men läget emot då. Ja, precis. Vunnit ett par på lång distans, men den är ganska startsnabb, så att det var väl lite missgynnande att få bakspår såklart. Men den var struken inför den starten i mitten på september där, så den har ju fått 2 lopp i kroppen som den har vunnit då, så att det är klart att med toppform och det och vid gardering så är den jättetidig. Det är intressant med Rian. Ja, så nämnde vi också det att i och med att den är startsnabb, så när det är voltstart så ibland så kommer de ju igenom, rakt igenom därifrån, även från de lägena. Jo, men han kan absolut ta en bra position mitt i fältet. Mm. Han behöver inte hamna bland de absolut sista här, trots läget liksom. Det är ju en häst som står bra inne i klassen med. Mm. Det var väl lite det som vi gick igenom här. Så du och Danne var väl mest inne på de facto, och jag och Belmin var väl lite inne på gardera. Så kan man väl sammanfatta det. Absolut. Hopp, då hoppar vi till andra avdelningen, och det är ett lopp över 2100 meter autostart, och det är spårtrappa K500, och favoriten igår när vi spelade in var nummer 4 Bookers,
Och vi landade i ganska många sträck i den här avdelningen, så att vi gör väl så att vi fyller i sträcken allt eftersom. Vi tar dem en och en, men eftersom vi avhandlade Booker som favorit här igår, nu har ju 13 Marseille precis gått förbi här, men vi kan börja med att klicka i fyra Bookers här då, så kan du även förklara vad det här K500 innebär. Ja, precis. Högst 500 sulkelopp körda under 2023 helt enkelt. Det är för att stänga ut de allra vassaste kuskarna i ett av loppen här på lördagar. Som man kan välja då lyfta in istället för någon av de ordinarie STL-försöken så att säga. Och då brukar de göra lite olika varianter. Ibland kommer det kunna vara ett tilläggslopp med både ett eller två tillägg, men här är det en spårtrappa då med 15 hästar, och spårtrappa innebär att man inte lottas till spåren, utan alla som är anmälda och kommer med på sina poäng, va, de sorteras då efter vad man har tjänat i prispengar under sin karriär, och så får man spår därefter. Och det är inte exakt i nummerordning heller kan vi säga, för att spår 9 tycker man att man rankar lite högre då än ett framspår i spår 7 till exempel, så att spår 9 kommer direkt efter spår 6, och sen så är även spår 10 rankat före 7 och 8, och det är väl lite fel där kanske. Spår 11 ligger före spår 8. Vi gillar ju de här spårtrapporna och att det kan bli lite fel. Ofta kommer det väldigt bra hästar på spår 7 och spår 8 helt enkelt, som dessutom får enklare hästar invändigt, så det är ofta lätt och komma fram då från de spåren, och det är större chans att kuskarna kör offensivt från de spåren än normalt sett från spår 7 och 8 så att säga. Så att, ja, nu blev det lång utläggning, men jag skulle behandla Bookers, och där var vi rätt överens allihop, va, om att han var rätt översträckad, och Belmin var väldigt hård mot den och tyckte att han har vikt ner sig alldeles för mycket, och vi kan väl hålla med om det, men samtidigt så har vi den här höjningen på Robert Berg stall på slutet, och i kraft av att den är delad favorit här, så kanske det är den som blir släppt till spets som han kör offensivt, och då är det klart att han kan få ett bra lopp och rinna undan, och trendar den nu neråt lite i procenten så är det ju ett streck man får ta med bland många, men vi rankar ju ner den på dåligt spelvärde helt enkelt. Ja, jag var väl kanske hårdast, jag tycker inte alls att det är någon V75 häst, men ja, apropå spetsstriden, vi kan ju fylla i de 8 sträcken som vi kom fram till här, och så tar vi dem i tur och ordning då. Det var ju alltså 2, 4, 7, 8, 9, 11, 13, 15 som vi landade i. Och vi börjar då med 2 True Lies här då. André Eklund, det var väl lite på spetsstriden här, va, som vi eventuellt tänkte att han kunde komma till ledningen här och släppa då. Absolut, det är True Lies som är den initiala spetsfavoriten helt enkelt. Men med tanke på spårtrappa så går ju den här upp i klass rätt rejält. Den här har ändå varit ute i ganska hyggliga lopp här på slutet och inte gjort bort sig. Vad man kan kolla på är ju prissumman i vad den har varit ute i för lopp. Att det har varit 80, 75 och 50 000 i loppen nu när han har börjat rycka bakskorna, va, och så. Så att vi är inne på att det är det initiala spetsbudet så att säga, men att man kommer att släppa med den. Första gången bike på den då dessutom. Och ja, skulle Bookers vara först framme så får den överta kanske då. Men vi är ju inne på att det kanske inte är den som är först framme. Vi gillar ju 8 Bengt som är väldigt startsnabb och har 4 av 4 i spets. Och ja, varför skulle inte den kunna spetsa härifrån om man kör riktigt offensivt? Där har man ju hängt på en bike senaste starten och det har fungerat väldigt bra. Fortsatt den på och så vidare. Så att, Ja, det var ju mitt första streck i loppet var ju 8 Bengt. Och det var ju just det du var inne på lite förut, att man gillar ju det där ändå när de har spår 8 och han kan ladda, och det är lite
lite vekare hästar invändigt, så tar han sig bara förbi Berg här i starten, så är det nog stor chans att han kan köra sig till spets. Sen hade vi ju 7 Latin Lover Halvin innan det. Det är samma stall som vi pratade om innan det. David Perssons har väl strulat lite med galopp och sådär, men ändå visat bra form på slutet. Så att ja, även där var det ju det att man får biken på, va? Mm. Och man har inte riktigt fått något kvitto på den på slutet här. Den har ju gått så ett gäng gånger i fjol, va, på hösten just, och vann bland annat med den på kort distans ett av loppen. Men nu var enda gången man har testat i år med den, så har det blivit galopp. Så att, det tror jag kommer att ge bra kick på den nu och få på den. Vad vi kan säga om Bengt, ytterligare en grej, det är att den är anmäld med skor. Han funderar lite på att kanske rycka skorna om banan är bra. Han bestämmer sig när han kommer dit, så att säga, Oskar J, vad jag förstod. Mm. Ja, och det jag nämnde också igår, vet jag att det här är ju Oskar J's egna häst, så att han känner ju den här väl jämfört med Ja, några andra växlar ju faktiskt ner i kuskväg, om man säger så, just att det är den där begränsningen. Och det är väl det som gör att till exempel en sån som Robert Berg är ganska rutinerad här jämfört med många andra. Så att det är väl det som gör att han drar lite extra streck. Nej, men om vi går till bakspåren, så är ju första ledet bakom ja, men andra ledet då, de som startar där, då är det ju 9 Crazy Little Mary som har visat snabb spurt och fungerar bra på sin barfota balans. Även där snackar vi första gången bike, va? Och Marcus B har ju stängt dit några skrällar där på slutet, så att det stallet har nog lite smygform där, va? Ja, så framförallt han har ju en bra startskygg här då i 2 True Lies där, så han ska väl kunna komma in och rätt bra, och hamnar han ett par hack längre fram än vad man kanske ibland gör, så har han ju en väldigt bra avslutning att tillgå. Vi kan hoppa vidare. De 3 sista sträcken här är ju lite Bellmins sträck, kan man väl säga då. Han var väldigt inne här på tänkbart lås på 11-13 helt enkelt. Vi var väl kanske inte lika uppåt just för att Alexander Kalm inte är så van att köra på V75 och vi kan väl börja där då med Hidalgo Simoni. Ja, där har man ju testat lite olika balanser och nu blir det kanske barfota runt om, va? Och som du sa, det är en väldigt orutinerad kusk på svenska banor. Han har väl kört en del nere i Tyskland, vad jag förstått, men han är född 95, så det är ingen jätterutinerad körsvän. Och det är lite annorlunda att köra i svenska V75, helt klart. Med det sagt så är det en fin häst som kommer med full form och vann på Örebro sist för samma körsvän. Och Sibylle Tinte brukar ju hon brukar ju inte bara starta för skojs skull, om man säger så, utan det brukar vara ordningställt när de väl kommer ut, kan jag tycka. Det är sällan man ser extrema preparé från hennes stall, så att säga. Nej, men så att jag kan väl hålla med Bellmin om att den är verkligen understreckad. Sen var väl varken du eller jag riktigt överens med Bellmin på 13 Marseille, att det är den som ska vara den klara favoriten i loppet, som den nu kommer att bli då, va? Den trendar uppåt och så. Och det var väl inte vi så imponerade av, va? Nej, alltså hästen är ju jättefin och duger väldigt bra i det gänget. Det är ju mer kusken som man är lite... Bellmin var inne på att han kan få en bra start härifrån tredje ledet och när de har grupperat sig, att han skulle ta en tidig dödens. Och då sa ju väl vi att han har inte riktigt det i sig, Kenneth Hauks, att ta en tidig dödens. Bellmin var fortfarande inne på det här scenariot. Vi tror väl inte riktigt att, utan det blir väl att köra till slut, och då är det ju stor risk att det blir lite bromsklossar och kanske lite för långt fram och så vidare. Så att den känns lite översträckad med en så pass passiv kusk. Ja, vad vi kan säga är ju att i princip ingen häst i loppet har ju vunnit i lopp som liksom det är, som det är över 100 000 i och sådär.
Men den här har ju ändå varit ute i lite hårdare gäng. De anmälde ju faktiskt till derbykvalet och fick ett av de tuffaste kvalen där och stod i 80 gånger så oplacerad där. Säger ju inte så mycket, snarare att den kanske fick lite hårdhet och gjorde två bra starter nu efter det. Den har varit faktiskt fyra i ett sånt där, vad heter det, Margareta-lopp. Då var ett sånt Margaretas tidiga unghästserie, givetvis mot bra hästar då med, så att det är väl en häst som är bra för den här klassen, så att säga, helt klart. Ja, absolut, och det loppet han vann där på Eskilstuna, får man ändå säga, då hade han ju femte spår i volt och slog ju faktiskt en så pass bra häst som den här Katja Melkos See My Muscles, så att även om prissumman var låg så var insatsen bra. Så att jag förstår lite vad han menar, Belmin. Det är bara mest det att man är så... Mm. Man drar öronen åt sig lite när det är Kenneth Hauksta och ett startspår i absolut bakersta ledet. Att det ska bli för långt fram, helt enkelt. Men vi får se. Absolut. Men ska vi komma till en häst då som har verkligen mött hårt motstånd, så kommer vi till Cappuccino de Invern. Och den här har ju verkligen... Ja, men som vad heter det, treåring var han ju ute i mot absoluta kulltoppar och kvalade ju in till Breeders' Crown-finalen till exempel mot de här Esther Degli Day och Ninetta Boko och Adriatica, och de var och tog pengar där, var sexa i det loppet. Och ja, utöver det så var han ute i många lopp mot kulltopparna, va? Och i år så har man inte riktigt fått till det. Hon var struken sist och nu har den ett comebacklopp i kroppen, va? Och ja, jag tror ju att hon är väldigt, väldigt bra för det här loppet. Hon har 400 000 tjänat, mer än dubbelt så mycket som de som startar från 5, 6, 7 liksom. Det är den där 3%, helt fel. Ja, det är väl kanske just på att den är segerlös då, som inte procenten stiger så mycket. Men man har varit väldigt sparsam med barfotavalans på den här hästen. Så att, jätteintressant med barfota runt om. De har ju bara provat en gång tidigare, då blev det galopp tyvärr. Men, ja, precis. Och det var ju ett kval till vad heter det, till Oaks, va? Så att då var också mot kulltoppar. Och tittar man igenom vilka lopp den har varit ute i och hittar något lopp som är under 100 000 i prispengar, men då var det ett kval till storchampionatet där den ändå blev trea, liksom. Bara med Naomi Bros och Famous Scott, så missar precis på samma tiondel, om man säger så, som Famous Scott. Så jag menar, då missar han precis finalen i en sån. Så att en sån tredje plats är lika mycket värd som vilken första plats de andra i loppet än har, liksom, på sina meritlistor. Som sagt, 2, 4, 7, 8, 9, 11, 13, 15 sträckade vi i andra avdelningen då. Och är det något mer du vill komplettera med innan vi går vidare? Ja, det är väl en som drar streck och faktiskt är en av få som har vunnit lite mer penningstint lopp. Det är ju den här 12 Ebullient. Vann faktiskt vid precis i början på året ett 150 000 kronors lopp, va? Men har väl haft svårt att hitta tillbaks till den formen eller bära sina pengar, så att säga. Nu har den ett par snabba tider och det är väl på slutet här, och det är väl nästa häst om man ska ha en till, såklart. Vunnit 5 på 14 och så. Så den är väl intressant, men det är läget som är riktigt risigt med sport 12 här. Man kan hamna riktigt illa på det. Vi kan nämna två utrustningsändringar på ett Nybys Dimension som får barfota runt om, och även vad är det, ska vi säga, sexan Armandi som får barfota runt om också för första gången. Så att det finns lite andra gången när de var tvåa faktiskt, när man körde så en gång, en enda gång i karriären. Så att det är något den tänder till på lite extra och kommer med form, den här Armandi. Jag tror att båda 1 och 6 borde få lite tufft att räcka här. Men det är ändå sådana som är lite tänkbara om man nu har råd med ett par streck till. Ja, i och med att man ändå sträcker så många. Men så att, ja, vi är väl lite inne på att det är hästarna från de kanske lite krångligare lägen eller spåren som ändå är mest segeraktuella.
Det är väl inte så konstigt när det är sportsappa. Så att 8 streck totalt, så hoppar vi till tredje avdelningen. Och då är vi framme vid denna veckas gulddivision. Här gick också åsikterna isär ganska rejält. Favorit i alla fall är nummer 1, Missile Hill. Och det var väl... ja, det var ju Dannes stora idé. Spets och slut tyckte han på Missile Hill. Jag var väl också lite mer i hans båt. Jag tror att Missile Hill skulle kunna hålla upp med hjälp av solfjädereffekten. Men vi sträckade även 2 The Superhero och 4 Phoenix Photo. Där du gillar The Superhero och Balmin går rakt ut på 4 Phoenix Photo. Han tror att det är spets och slut. Ja, den blev väl fast med mycket sparat i SM sist och Robert Berg hade varit lyrisk kanske i princip till, inför tränaren och sagt att det här kändes riktigt, riktigt bra och liksom, ja, de tycker den håller den bästa formen den har. Ja, det är klart det är lätt att komma i mål med tankat liksom bakom hästar när man inte kommer loss. Jag ser ju att den hade, om man ser på resultaten, så känns det som att den hade sin formtopp precis mitten på vintern i fjol och så precis när man började rycka skorna, och sen har det väl inte riktigt levererat fullt ut, men ja, men vart ändå bra hela tiden, så man ska inte ta så hårt på nollan där i raden, och jag är med på att den är väldigt startsnabb och har ett bra spår här. Mm. Det var väl det att vi var, varför vi inte var lika uppe på Phoenix Photo var väl för att precis just det du sa, att kanske att åldern tar ut sin rätt lite och att det har varit en lång säsong, och samtidigt så börjar han ju närma sig sin årstid nu, så att men kanske inte just denna starten då. Ja, jag tycker ändå att man, det här loppet var ju det vi sa, att man får verkligen vänta och se vart procenten exakt landar, för att får man en bit under 20% på Phoenix Photo som ett tänkbart spetsbud, så är det klart, och man får ändå ta Berg och Svante på orden där att det ska vara bra form, och eftersom de startar här och Berg väljer att få fortsätta att köra den och så, man satte inte upp någon annan catch driver här, så att det är intressant på det sättet, och just att det är på 4 en bit ut, det är inte optimalt att ha innerspår på Örebro, och banan kan vara lite si och så med underlaget som tränare pratade om inför förra loppet, där man inte hade bestämt än så man skulle köra barfota och sådär, så jag tycker att Missile Hill blir lite för stor favorit. Med det sagt så har vi ju varit inne på den flera gånger när den har varit sådär tredje, fjärde handare och tyckte att den har varit lite borttappad sedan, och att folk nästan har glömt bort hur bra den var i vad heter det, Sweden Cup tidigare i somras då, va? Men vad vi ska säga då, det var ju att den vann både sitt försök och final, eller både försökshitet och finalen bakifrån så att säga, lät andra köra fort hela vägen, och så hade den tog den ner dem på sin styrka där, va? Och även om men 1600 meter är nog bästa för den nu när den är lite äldre, så tycker jag ändå att det blir svårt att se den, att den ska hålla upp spets. Det är det som, det är klart, gör den det, då är ju loppet förmodligen bara slut. Om vi pratar Ja, men vi var ju lite inne på det också, att det skulle ju kunna vara så, för den här 2B Superhero var ju den som rusade i ledningen senast här, så i det loppet som Parveny vann, och det skulle ju kunna bli något liknande den här gången, att den bara spetsar och rusar även den här gången, och att Örjan får det där loppet. Ja, men han bara lyfter med liksom i rygg hela vägen, och då kommer den ju också ha väldigt, väldigt bra vinstchans såklart. Jag är så inne på att BS Superhero ska vara jäkligt bra här om den tar det loppet på rätt sätt. Den fick ordentligt med mjölksyra men höll ändå till andra platsen eller så då. Och den här har ju varit stenhårt spelad mot de andra riktigt bra i både Norge och Danmark, va, när den har varit uppe liksom i sin förra regi. Och en häst som de verkligen håller högt, och sen har den nu fått ett par starter då för Gocciador och tvåa, trea, tvåa där på 3 starter, va, så att ja, den
sjunde. Ja, men två. Precis. Så att jag är jätteinne på att den kan stå för en bra insats. Och... Vi ska väl nämna det också att senast på Örebro där, den andra platsen där var ju väldigt skit i bana också den dagen, så att det var ju en bra insats trots att han var tvåa. Ja, precis. När han åkte dit där på i debuten var det väl för Gocciador och på Jarlsberg där, då hade han ju dåligt ett bakspår och åkte dit mot Demon, så att de var jämnt spelade ungefär, men de var ett par tiondelar före till exempel Star och Macrow som vi ser som en riktigt bra häst nu, och även Dancer Brodde och sådana hästar var med i det slagna fältet där, så att bara för att han inte har vunnit än för Gocciador och så har han varit väldigt, väldigt bra. Ja, sammanfattningsvis kanske man kan säga att Danne var helt inne på Missile Hill, Balmin var helt inne på Phoenix Photo, du var inne på Gardera, men din första streck var 2 Bio Superhero, och jag tycker väl att 1-2 är ett väldigt tänkbart lås. Ja. Så att lite så gick tankarna. Övriga, vi nämnde lite om Is No Good Am, men och Bear Time tyckte vi väl. Ja, man får ju Goop upp och Is No Good Am, och det är få hästar i fältet, så att den visade form sist. De andra, 3 That's So Cool, Bear Time, Chapuis, de är startsnabba och från bra lägen, va. Så att det är klart att någon av dem kan dyka ner och få ryggledan, den som kommer först i plankan, va? Om någon får riktigt bra fart. Men det är väl ingen av de 3 vi ser ska kunna spåra loppet runt om. Då tror vi ju verkligen att om någon av dem kör i spets så blir det Missile Hill eller B Superhero som plockar ner dem till slut, om man säger så, istället då. Ja. Ha. Vi hoppar till fjärde avdelningen då, och då är vi framme vid klass 2-försöket. Det är över 2100 meter bakom bilen, och vi gör väl så, vi har 4 sträck här, men vi gör väl så att vi börjar med 7 Fnista som vi tror kommer fortsätta att ramla uppåt, och frågan är hur stor favoriten blir. Ja, det är ju en lite svårspikad omgång om man säger så egentligen. Så ett par hästar där som höjer sig lite på sträcken, det brukar ju tendera i att de får många fler singelsträck på sig på slutet också. Så att den här kan mycket väl stiga, och det är ju en sån här Timo Nurmos häst. Magnus har ljuset kör, radat upp segrar, är alldeles för låg klass. Nu testar man lite skoryck och grejer. Det är klart att den kanske bara är överlägsen, men vi har också sett dem. Vi har också sett den här typen av favoriter galoppera och sånt, speciellt när det är en bit att åka, att vad heter det, Nurmos hästa presterar allra bäst på Solvalla och Eskilstuna, närmare hemmaplan. Vi, som sagt, vi hade ju 4 streck, och här hade vi väl Balmins stora idé omgången, får man väl säga, tillsammans med kanske 13 Marseille då. Det är ju nummer 2 Global Equity som han verkligen vurmade för här. Ja, precis, och den plockade väl sista pengen där i derbykvalet som Kuiper vann, va, och eller Kuiper säger de kanske, jag vet inte vilket de vill ha. Vilket fall som helst, de var ute i ett stenhårt lopp för 2 start sen. Fick vila över en månad sen och kom tillbaka och vann lätt och i ett enklare lopp. Och nu blir det barfota runt om, perfekt läge och alltihop. Så att den här låter de ju uppåt på. Den här kan nog verkligen vinna. Balmin var inne på att spika till och med, va? Mm. Han, ja... Den var väl inte så startsnabb var han inne på, men att från ett andra spår så kommer han få en bra position och är väldigt tuff till slut. Ja, och just det där med att rycka fram skorna brukar ju ge något mer startsnabbhet, så att man kanske kan få iväg den lite bättre. Jag och Danne pratar väl en del om 10 jackpot med Aras här, och den har ju fått 2 lopp i Maria Törnqvists regi, och ja, men succétränaren där, Maria Törnqvist, så
som har som väldigt bra snurre på stallet. Blev ju skadad redan 2022 där i sin tidigare regi, Svante Båt, och gick till henne nu och var sen en lång tid tillbaka. Den gjorde en comeback redan tidigt i somras, men stod över lite igen och kom ut i en comeback igen. Nu blev det ju inget lopp, precis som hon säger då sist, att det blev så, det är ju typ de temporna en sån häst kan gå i sina snabbjobb liksom, och 15 och en halv tid någonstans. Där var ju ingen värdemätare alls, men den lär väl gå framåt ordentligt med det loppet i kroppen nu när han inte hade startat på så länge. Ja, han kvalar ju in på 15-1. Ja, precis. Meyer, så att, ja, nej, men framförallt så var han ju väldigt uppåt, Danne, på 5 Young Andy, och den gillar vi ju allihopa. Ja, vi snackade om den förra starten, att han var totalt tappad. Då steg han ju faktiskt lite på sträcken och gick ner på oddsen, men då blev det ju galopp, så den är ju kvar i klassen, så, och en väldigt bra häst för klass 2. Höga tankar från stallet ända, ja, men i vintras så var det mycket snack om den, va? Och den vann väl, den var väl, vad heter det, hårt betrodd där när han hade vunnit ett par starter i vintras, och så stod den i nästan 1,79 faktiskt under 1,80 när det var den där V75-omgången på Axvalla där, men då vet jag inte, då funkade den inte alls, och sen blev det comeback lite längre fram. Nu har den startat på lite på sensommaren här, och den där tror vi verkligen kan vara något. Och det var väl lite grejer där med att i det uppehållet där från april till juli så kastrerade man den, va? Mm. Ja. Och den har ju, han har gjort ett par starter efter kastration och är väl... Ja, för att fokusera lite mer på uppgiften här och för att förtydliga lite vad vi kommer säga sen i avdelning 6 och 7, så ska jag och sa att vi får nog kastrera Bellmin så att han fokuserar sig lite mer på travet. Men där är vi inne på att den är totalt borttappad, och de här 4 sträcken tycker vi är lite mer intressanta här. Om man ser på ett Kanté som får gop upp och gjort två bra lopp, va, för honom, så tycker vi väl ändå att den fick lite pengar där på de starterna och står fortfarande lite hårt inne i klassen och borde bli över från start. Så att, ja, men det är klart, från tredje inner eller ryggledande, då kan det gå. Startsnabb är 4 Nasdaq Newport från ett perfekt utgångsläge, men där är det ju jättefrågetecken för formen, inte startat sedan i augusti till exempel, och ja, det känns som att han borde behöva loppet. Lite så. Nej, vi tyckte väl att det var ett ganska så vettigt att gardera den stora favoriten, men man behöver inte gå helt crazy, utan andrahandsfavoriten är nog så bra. Och så har vi 2 roliga streck då i Young Andy och Global Equity. Vi kan nämna någon till där, och det är ju Danne. Var lite inne, var det Danne som var lite inne på Flies Punk Rocker, ja. Med 3 där, visade form sist och alltihop, och duger nog bra i lägsta klassen. Nu är det bra läge och alltihop, så att den är verkligen, den är tänkbar, va? Ja, 2, 5, 7, 10 i alla fall då i fjärde avdelningen. Och så hoppar vi till femte avdelningen. Då ballade den ur. Då hoppar vi till femte avdelningen, och där har vi bronsdivisionen. Det är 2100 meter autostart, och här hade vi ett tänkbart spikförslag i nummer favoriten nummer 3, Make It Shermer och Erik Adelsson. Vi var väl lite inne på att... Det är väl stor chans för spets att sluta, va? Ja, precis. Kommer med toppform. Var 2 från spår 12 näst sist. Vann från spår 11 gången efter. Och liksom, och då, det var för Magnus Jakobsson. Nu får vi ytterligare ett kusk plus här. Och var Erik Adilsson upp. Och den är nu när det äntligen är framspår. På de senaste 5 starterna så ser vi här 11, 12, 12, 12. Finns det med i raden. Och när den hade spår 5 blev det galopp då, va? Nu är det verkligen... chans för Erik Adelsson att sätta den här i spets och leda runt om, och vi är inne på att det är stor chans att det blir så.
Men vi hade mycket, det är väldigt många som har låga procent här som vi snabbt. Ja, det var lite det vi landade i, att vi tror att 3 Make It Shermer har en vettig vinstchans. Men även här så får man ju avvakta lite och se vart sträcken landar, för det får ju inte liksom gå upp mot 55-60, för då blir det ju för mycket liksom. Men han var väldigt bra sist när han frivilligt tog dödens på 5 Kipeten Meras i det loppet. Det var ju Tångens dubbellopp där, och mötte ju även den här Kimmy Björn Goop, som var ute på E17 förra veckan, och den la ju en ganska stor startgunga där, Kimmy. Man var ju med dem på linjen ändå till slut där. Han svarade bra ifrån dödens Make It Shermer. Det var väl ganska hårt i mål, men det var en bra prestation. Han visade att formen sitter där, och nu har han framspår, och det var väl lite därför vi landade i det. Men vi har några som vi gillade här. Ja, absolut. Bloodstrad Sisu är ju en av mina hästar som jag har vurmat för en hel del, och har varit ute på lite på Dagens Dubbel och sådär, men jag tycker inte att det har sett så. Tycker inte riktigt han kommer upp i samma form som han hade när han vann ett V75-lopp från döden så här över kort distans. Nu får man ju dock Magnus A. ljus upp. Så nej, precis. Det är ju ett kurs. Han har fått 2 lopp i kroppen efter att han pausade lite inför starten där på Bergsåker, säger man också. Så att det ska vara en stigande formkurva på den här nu med de 2 loppen i kroppen. Första starten så körde man ju med skor, sen blev skoryck. Ja, nej, men och nu blir det ytterligare en ändring då med upp. Så att det är klart från ett bra läge. Men sträcken är väl lite överkant på de tidiga kupongerna, att det är 11%, va? Vi var väl lite mer sugna i så fall på 6 Gatling, va? Ja, det var ju Balmins idé i loppet. Han gillar ju den här Gatling. Jag gillar också Gatling, men det är väl det där att det är så fruktansvärt glest mellan segrarna. Ja, det är det ju helt klart. Men den står men väldigt bra inne i klassen. Den, ja, och i sommar så har den faktiskt mött väldigt bra hästar på V75 här, och står ju väldigt bra inne från ett hyggligt läge. Så att garderar man sig en jättetidig. Vi pratade lite om 12 Sparkus Dream som vi tyckte var lite översträckad i sin näst förra start, om man säger, när han var ute mot ett riktigt tufft bronsförsök, när det var mot hästar som Kip Campbell, Cameron och Greensboro Set. Men den gjorde absolut inte bort sig. Det var helt rätt av oss att sänka eller lägga ner den lite i rankingen den gången. Men med det sagt så gjorde den inte alls bort sig. Och så var den hygglig en gången efter med skor, och det blev galopp och en comeback, liksom kom tillbaka bra i loppet ändå. Nu får man ju barfota runt om, och han var lite inne på att köra amerikansk vagn, men nu har han växlat ner på det. Han sa att nu när det blev så dåligt läge kanske han sparar på den växeln någon start till. Så att man ligger lite lågt, men 5-6% ändå. Ja, det är väl där den ska vara egentligen. Skulle den bli lite mer så tycker jag inte den är spelvärd. Blir den lite mindre så tycker jag att det finns spelvärde, så att säga. Nu pratar vi kort om 8 Anytime Is Now, som faktiskt har vunnit en V75-final. Och slått hästar som pole position och det. Så att det som ligger den lite i fatet är ju startspåret då, för att han är startsnabb och går ju kanske bäst i spets då, så att då får det väl hända något med Make It Shermer och Gordon Brodde om han ska kunna komma till ledningen här. Men alltså 1%, absolut, den har ju absolut fart för att vinna i alla fall. Ja, och sen kommer vi igen på en Sibylle Tinterhäst som vi pratade om där i andra avdelningen, att här har man ju den här Alexander Kelm som är lite osynad i V75-sammanhang, som kommer upp och blir den en bit över 20%, så tycker jag att det är överkant på ekipaget, så att säga. Hästen är jättebra, men den var också struken i september och gjorde ett comebacklopp i början på oktober där. Det var ett mycket, mycket enklare lopp, den fick vinna till 1,75.
75 och så. Det är klart att den kanske går framåt med det loppet och nu är det barfota runt om. Så att det är klart att det finns en hygglig vinstchans på den. Men en bit över 20% tycker jag skulle vara, var ju överkant alltså. Bara på det att det är en så pass orutinerad körsvän och just att Make It Shermer är så given som spetsbud här med tanke på att man hänger på bike på favoriten därefter. Flera starter med vanlig vagn. Jag vill ligga lite lågt på Dominic Jett i nuläget. Ett Extremely Sweet pratar vi lite om också, att den kommer med form här, va, och får framförallt ett stort kusk plus. Att skulle den kunna snå åt sig vinnarhålet här och ligga i draget bakom favoriten och kanske Dominic Jett trycker på lite, ja men då kan ju luckan komma. Tänkbar skräll där, 5%. Ja, tror den skulle kunna nästan svara Make It Shermer om han vill. Det vill han ju inte såklart, men den är riktigt starsande. Ja, precis. Så att den bokar verkligen vinnarhålet här, om man säger så. Ja. Det som ligger den i fatet lite är att den inte vinner så ofta. 5 på 50 den och mycket andra och tredje platser. Men den har också varit mycket tränarkörd genom karriären och så. Så att med ett perfekt lopp i ryggledan så kan den absolut skrälla. Och sen är det väl kanske inte så ovanligt heller med hästar som är så startsnabba och som brukar släppa att det är... Att det är lite fler andra tredje platser än segrar, så att det ska ju stämma om han ska kanske få någon seger. Ja, nej men ungefär så då inledningsvis, så att nu kommer vi klippa in då avdelning 6 och 7 ifrån den riktiga inspelningen så att säga, och ber om ursäkt för att det blev lite rumpugget denna vecka, men håll till godo, och här kommer avdelning 6 och 7. Då är vi framme vid Diamantstot. Det är voltstart 2140 meter. Vi har 2 volter, men favorit just nu hittar vi allra längst bak, nummer 15, Dilva Jett och Magnus A. Ljuse, som allt som oftast sitter upp på Gocciadoros hästen. Precis, och han kommer kanske bli lite försteman där under vintern när Gocciadoro lämnar ett 20-tal hästar i Sverige, men åker själv hem till Italien då, till lite varmare breddgrader. Men han kommer väl komma upp och köra en del, men han vill jättegärna ha med som första kusk så att säga, och de verkar komma överens bra. Med Dilva Jett så pratade han väl om att det här skulle vara... Ja, men när den kom och gjorde de här 2 första starterna på Lindesberg och Axvalla, att det kunde vara kanske ett av Europas bästa ston. Och den gick i mål med väldigt mycket sparat där på Axvalla, när den ändå sprang 10 blankt och det absoluta banrekordet på banan, va? Så att ruggig häst. Sen gjorde den comeback en månad senare. Jag hade väl varit borta en stund där och gick ut från spår 12 i en spårtrappa. Nu blir det något liknande, eller de kanske inte ens var spårtrappa, men oavsett så blir det ju ett liknande läge nu. Det här är nog en sån som trivs lite mer med att springa på i där framme, va, och välja tempo själv. Så att blir den här en av omgångens största favoriter, så är vi väl inne på att vi kanske ska försöka gardera den med några streck, va. Det var en jättebra häst, alltså, som du sa. Han sa ju att hon är en av Europas bästa ston och gick emot den gången och vann hur lätt som helst. Det man ska säga också att det är första gången voltstart, svensk voltstart, och det är också ett orosmoment kan man tycka, men de är inte så rädda för det, eller Gocciadoro är inte rädd för det, men man vet aldrig, en omstart, ja, allt kan hända. Jag gillar ju nummer 1, Narita. Tycker hon kan nästan vara en spik faktiskt. Jag tror Conrad Logar blev jätteglad när han såg lottningen. Alltså spår 1, det är garantispel som jag ser det. Och det här är ett högkapabelt sto som inte minst har slagit Decision Maker för mer än ett år sedan. Och Decision Maker har varit ute till försök till Elitloppet. Och det ser väl en hel del hur bra den här hästen är och hur lite pengar hon har på sig. Hon har varit sjuk. Och det behövs nog kanske ett lopp i kroppen. Men de säger att hon har tränat på rejält och varit duktig i träning och... Kommer de till ledningen som jag ser det, med barfota runt om för första gången i karriären. Går hon en snabb 12-tid eller 13-tid, ja, då får Dilva Jett vara jättebra för att hinna ikapp. Narita är mitt val i detta loppet.
Ja, jag kan fylla i att jag håller fullständigt med. Du kan skriva om det med BankID. Du kan starta den. Faktiskt, alltså, jag tycker Naritas är superintressant. Det är 7% dessutom. Jag tycker definitivt hon är bästa hästen på den volten. Och det enda jag är lite rädd för att den kan bli lite hetsig och kan galoppera i starten. Men får han iväg den och kan hitta till ledningen, då får de fan springa där bak. Alltså, jag vet, men och det är en ganska bra propp för dem som står där framme att de får ha nästan 600 till liksom 560. Den står väl näst bäst inne där framme också, så att det är klart, kommer den iväg bra och kör i spets som ni säger, så blir det svårt att ta den längderna. Men just det, att det är så pass bra häst också, det är inte att den står bra inne i loppet och sådär, utan det är en riktigt, riktigt jävla bra häst som... Men det var inte några starten sen, det var trea från sporthåll bakom Saxton och Kilgore till exempel. Jag vet inte om ni kommer ihåg det, men när vi hade genomgång förra veckan och alla de här Gocciadoro-hästarna startade, så sa jag det, vad den är, Dilva Jatt, vad tog den vägen? Och så kommer han ut här nu, det var ju lite roligt. Jag tycker att den ska vara favorit och den kommer nog vara ganska så stor favorit, men... Och jag tror inte Magnus och Ljuse kommer låta Konrad fuska bort något lopp här. Men jag vet inte. Innerspår. Jag tycker det finns roligare motbud i sådana fall. Sen är 7% väldigt lågt, det håller jag med om. Jag gillar väl den här Bees Rosie Nance i sådana fall. Som kanske är lite högt sträcka på 10% just nu. Men jag tror den kommer sjunka framåt lördag. Och... var väl faktiskt ännu bättre senast trots skor och skrällde ju från ett sånt här läge där han fick lucka från ryggledaren och gjorde ett stort kupongrens den gången, så att kan han få en liknande lopp den här gången, så utesluter inte jag att det kan bli en skräll igen. Nej, precis. Dahlborg hade sagt det till tränaren där, va? Och de tränar väl lite ihop där, så att han hade sagt att han var nästan ännu bättre nu då på början när han var trea, och så får man skorycket fram nu igen. Kanske får, precis som du säger, en repris på segerloppet, att han kan gå i ryggledan, och sen när Konrad Lugauer ska ta ner sig in på säkerhetsspåret där vid galopp i sista svängar då blir det sesam öppnare i den. Nej, men en annan som skulle kunna dyka ner i rygg på ledan är ju I love for the par, och den har vi snackat om tidigare. Han gjorde comeback sist, så nu gick låg 13 tid direkt där, men en som kan... Vad betyder det nu då? I love for the part. Var det något med... Jag älskar omstart. Ja, precis. Mm. Det kan det ju faktiskt bli ett par stycken i det här loppet, och det skulle ju inte gynna Konrad Lugauer. Nej, det gynnar ju aldrig dem från på startfållan, de som har framspår och laddar, för de lägger ofta lite mer krut och va, så att nej, men I love for the par, om Narita kommer bort så kanske det är den som sitter i spets. Jag tror ju att med är ganska vaken här och kör offensivt, och även om jag tycker också att Narita är en bra häst och ganska bra för startfållan här, så att säga, så är det ju ändå Dilva Jet som Gocciadoro håller som en av Europas bästa ston, och vi har dessutom 13 Countess Face som kommer från ganska färska storlopp här och stod ju liksom 5,60 tillhörde favoriterna i storderbyt. Det blir lite annan stjärnglans på de två hästarna egentligen, och den som antingen om någon drar fram den andra, men jag tror att båda kan tänkas köras ganska offensivt där, och med tanke på vad det är för mer hästar och enklare hästar här framme, så räds de nog inte dödens med någon av de hästarna. Det kan verkligen bli så att de kör offensivt. Mm, jag tycker vi har sammanfattat det ganska bra där faktiskt. Vi sträcker 1, 7, 8, 13, 15. För det var inget annat ni ville skicka med?
Nej. Nej, det är väl att vi kan bara nämna att vi tycker att 3 Global Deadline är väldigt översträckad på tidiga kupongerna, va? 12-13% när vi kollar där, och då kommer den från starter i Estland. Ja, visst, kusk plus och så vidare med Conti upp från ett bra spår, men det där borde väl bli svårt, och att den har 26 vinster på 51 starter, det är ju just det att den har tagit mycket segrar i Estland, va? Mm. Ja, vi hoppar till sjunde avdelningen då, och det är sista loppet. Det är denna veckas silverdivision, som också den går över lång distans. 2609 meter bakom bilen. Knapp favorit just nu för ett McKayan är 3.13 och Erik Adielsson. Mm, och det tycker vi väl är en väldigt bra favorit egentligen, och det är jätteintressant med Erik Adielsson upp igen när han körde sist också. Nu är det ju verkligen upplagt för spetsläge, och ja, jag gillar ju spets mycket när det är lång distans, för det blir ofta att ingen liksom vill sänka sin häst genom att gå upp i dödens och trycka på, för då vet de att det blir långt hem i dödens just i kortare lopp, så är ju dödens en väldigt bra position, men på längre distans så är det faktiskt lite mer påfrestande för hästarna, va, just psykiskt, att det är att tugga på där ute. Och Triton, det blir ju som sagt också en sväng kortare, som blir kortare distans för den som sitter i spets då mot de utvändiga, och det gör sitt också med några meter till där. Jag är inne på att Triton spetsar och leder runt om. Jag tycker att det är omgångens bästa spik i nuläget när den är under 30%, men den här tror vi väl kommer att stiga lite, va? Känns som att det är upplagt för Triton. Jag står bra in i loppet, Erik upp. Väldigt startsnabb, och vad kommer hända i det här loppet egentligen? Alltså det känns som att det blir ett väldigt lugnt lopp, och då kommer han att halka undan där i ledningen. Eller halka undan är väl hårt att säga. Jag tror även om man får press att han vinner. Han kan länsa undan. Det blir bike på nu, men han har ju liksom gått med vanlig vagn nu ett par starter också, så nu får vi biken på här med. Ja, men känns det som att det är lite svagare silver än vad det har varit tidigare, eller? Till och med mycket svagare silver. Ja. Vi har haft sådana som vi tror ska hävda sig bra i gulddivisionen gång efter annan i silverloppen på slutet. Här är det väl lite mer att blanda och ge. Och många av de här är nya i klassen också, ska vi nämna. Om vi pratar om hästar som nästan är delad favorit här då, i McKayan från innerspåret. Visst, den kan öppna hyggligt, men den kan ju inte försvara någon spets mot Triton. Dessutom fick den galopp sist nu när han hade innerspå på Örebro i förra starten. Man testar med ny kusk, där är den jättebra McKayan, men fick ju bra pengar där i fjärdeplatsen i derbyt, så studsar direkt in i silver är hårt. Vi brukar se de här som blir 4-5 i de här årgångsloppen kunna komma in väldigt bra i brons, men den här har lite väl mycket pengar och går ut mot äldre nu. Vad jag är mer inne på med just McKayan är att den är inkvalad till semifinalerna till Breeders' Crown, och de är om mindre än om två veckor någonting, va? Samma som Maria Törnqvist sa då med Bix to Be förra veckan. Jag tror att vi ska sikta på Breeders' Crown försöken, va? Vi kommer kanske inte gå in där. Om hon kommer ut med liknande kommentarer runt McKayan så kommer den ju att trenda neråt en del, men över 20% är ju på tok för högt nu. Mm. Ja, vi har faktiskt en tänkbar jätteskräll om det skulle vara så att Triton ligger på för mycket som man har gjort ibland. Och sexa passo var ju faktiskt över förväntan för mig. Det var ju mycket enklare gäng sist, men stod ju väldigt punchigt på det med 40 meter tillägg och vann ju busenkelt mot ändå rätt okej hästar. Så att det är nog bra form där, och Carl-Philip Lindblom har fått köra den här ett par gånger nu. Så att, men jag tycker också Triton, sitter de här sträcken så måste det ju vara omgångens bästa spik. Det ser ju väldigt bra ut för den. Alltså,
Tvåa på sträckan kanske inte McKayen blir till slut då, om det kommer ut att hon ligger lågt. Men det kommer väl 9 Beacon Kronos att bli, som har varit lite följetong här på V75 på slutet. Och ja, när den är lite bortglömd så har vi snackat lite om den. Men sist blev den ju väldigt hårt betrodd och var klart okej som tvåa när man fick med upp där. Men ja, den är ju väldigt ofta tvåa, tre också, va? Och den heter Beacon, va? Inte Bacon. Nej, en Beacon Kronos då, ja. Vi var lite inne på att Alva Laredo Boko kanske skulle vara den som tar ett tidigt initiativ i loppet. Han brukar ju ha de styrningarna på med den här hästen, så att det är känslan här med det. Och det roliga är att när Laredo Boko är riktigt bra, då är den riktigt, riktigt bra. Så att det... Ja, men det har den faktiskt inte varit i år. Nej, det var ett tag sedan nu. På 15 startar han harvat in 260 000 och en seger. Visst, den har tangerat, men den har liksom varit... Den har varit tiondelar sämre på alla distanser än vad den var i fjol. Så att kanske redan har börjat passera bäst före datum på Laredo Boko, va? Ja, det är väl känslan, men för mig är det lite av en favorithäst, så att men det är det sista, så kanske den får en sista chans. Ja, men ett formkort på andra sidan är väl två bottnas idol, va? Mm. Ja, men jag har svårt att se den besegrad Triton, framförallt ledningen, och det känns överstreckat. Och jag tänkte knyta upp säcken nu och säga 3 streck som man kommer jättelångt. Men jag snackar mycket om Triton, jag är inte beredd att singelsträcka den. Jag kommer med ha med ett McKayen. Jag tror han kommer trivas jättebra med spåret, kan få en lång resa och sen hoppas på en se lucka. Sen om det räcker till, vi får se. Men jag gillar den här hästen och jag tror att Pelle Larsson kommer göra ett jättegott jobb. Då Carl-Johan Jeppsson är ju skadad och kan inte köra den. Och sen måste man bara ha med 4 Night Art. Första gången med Björn Gope är intressant och den var riktigt bra senast. Det var nästan, jag bara, hur kunde jag missa den på V64 var det. Och Bike på återigen, det blir intressant. Singelsträck på den. 1, 3, 4, man kommer långt med. Någon av dem vinner på framspår. Jag tror de på bakspåren kommer få alldeles för mycket i tredje spår och det kommer inte att räcka till i slutet. Ja, men 4:an är jätteintressant och det är ju Wejersten som tränar, så det är ju liksom, ja, jätteintressant om man garderar om den håller sig på de sträckorna. Bottnas Idol, häst nummer 2, trivs ju på distansen och kan ju öppna en del, va? Den kanske kan ta sig förbi McKayen och få vinnarhålet och ja. Jag tycker inte Bottnas Idol är helt borta, men det är ju vart han hamnar på sträckan då, så att säga. Mm. Mm. Ja, med det så har vi fått ihop en kupong och den låter som lyder. Mm. Vi börjar då i avdelning 1 med tänkbar spik då på 1 de facto. Andra avdelningen hästarna 2, 4, 7, 8, 9, 11, 13, 15. Tredje avdelningen hästarna 1, 2, 4. Fjärde avdelningen hästarna 2, 5, 7, 10. Tänkbart spikförslag då i 3 Make It Shermer i femte avdelningen. 1, 7, 8, 13, 15 i sjätte. Och så avslutar vi då med spik på nummer 3, Triton. Då landar vi på 480 rader, 240 kronor. Och ditt system, Manfred, som vi bygger här grunden för, kommer ju ligga på nästan... strax över 3000 rader. Ja, precis. Det kan ligga på 1620 kronor eller 1680 någonstans där. Så att du kommer ju inte spika alla de här 3, utan du kommer ju kanske välja lite. Och som sagt, ta med en nypa salt också när vi spelar in så här tidigt, för att sträckningen kommer förändras ganska mycket fram till lördag. Så att ja, men så är i alla fall de initiala tankarna, och andelarna hittar du som vanligt inne på trav.se/andelsspel. Det finns en flik där som heter andelsspel. Där hittar ni lite allt möjligt. Och sen innan vi går vidare på våran programpunkt här, så ska jag väl be om ursäkt då till Bergmans Pyjamas. Jag hånade honom lite förra veckan här för att han rekade Stenströms hästar som topp 5, de var ju faktiskt 2, 5, 6, så att han fick väl lite rätt då. Men vad tycker vi är Bergmans Pyjamas denna vecka då? Vi kan ju börja uppifrån här då med Danne. Fan, jag hade hoppats på att jag skulle bli sist.
Ja, vi börjar ner. Vi kan börja nerifrån. Det är ja, bra, bra, bra. Jag vill inte ta någon Nobel minns. Nej, nej, vi börjar nerifrån med mig då. Jag har ju min i första hållning här i nummer 8, Emir, som jag tycker är helt klart mest bortglömd i hela omgången. Så att nummer 8, Emir, och nummer 8, Bys Nosy Runs, Rosy Nuns. Ja, får man ta två? Nej, men det är ju spår 8 och spår 8. Ah, okay. Ja, ja, vi tar nästa då. Det är Manfred. Ja, jag säger väl Erik Adielsson idag då, eftersom du sa ett spår där. För jag tänker ju att han sitter ju uppe på 13 counters face, då har man ju verkligen en skräll där i, till under 5%. Och så har man ju de här två tänkbara spikarna i Make It Shermer och vad heter det, Triton. Jag tror att Erik Adielsson åker från Örebro med minst någon seger va, i bagaget. Får han en dubbel? Mm. Ja, vi får se. Nu, Danne. Jag tänker på tiden över. Ja, nej, men då gör jag så här och säger helt enkelt att fundera inte så jävla mycket guld. Spika Örjan Kistrup. Klart, spår 1. Missel Hill vinner. Så. Bra. Ja, det var ju spännande. Ja, det var, riktigt, det var ett riktigt drag du bjöd på. Galmin har ju kört. Nej, men om jag inte är helt ute så kommer Loga vara med ett ekipage upp till Örebro. Jag har inte sett V4, men på V7 i alla fall så är det Narita nummer 1 i sjätte avdelningen. Spets och slut. Det var ja. det var den jag var sugen på, men jag ville inte ta den från ja, den. Ja, ja. Nej, jag tänkte vi hoppar över Balmina som han ska kastreras. Men, han får vara med en vecka till då. Ni hittar ju som sagt länkar och sånt inne på Facebook, tra.se, och även Sverige Spelar Facebook finns vi också på då. Och tack för alla kommentarer i YouTube-fältet. Glöm inte att klicka i prenumerera där. Och så önskar vi alla stort lycka till med spelet i helgen. Och så hörs vi igen nästa vecka. Ha det bra. Tumme upp.